nästa program, Lusthuset. Bjuder Thomas och Lillemor på en svindlande kväll. Vad sägs om en enorm partypublik? Två järva blindbockar, musik, dans och i slutändan två perfekt matchade par. Knappast något man vill missa. Följ med in i Lusthuset och träffa våra programledare Lillemor och Thomas. Vilka är egentligen livets glädjeämnen? Kärlek, romantik, fest, glädje eller extas? Här i Lusthuset ikväll ser det verkligen ut som vi har lyckats fånga all lycka och njutning på ett och samma ställe. Eller hur, Lillemor? Ja, jajamensan! Hej och hjärtligt välkomna säger jag, för här har vi det vilt, eller hur, grabbar? Jo! Och kvällens första blindbock heter Lisa! Lisa är en 20-årig teknologtjej som kan köra traktor med hölas. Ja visst, Lisa från Sollentuna kan både det ena och det andra. Hon önskar förutom att resa och roa sig med vänner att drömprinsen är lång och charmig och lika intelligent som hon själv. Och han sitter i publiken ikväll. Kör hårt, Lisa! Så är Lisa, hej och välkommen. Hej. Grabbarna verkar verkligen på gång där uppe. Mm. Vi ska gallra ut dem med hjälp av dig och med hjälp av 6 stycken olika kategorier här på tavlan. Vi har storlek, personlighet, på dansgolvet, temperament, musiksmak och hår. Och med hjälp av dessa kategorier ska du alltså grovgallra bort den första runda med grabbar. Var börjar du någonstans? Jag väljer storlek först. Storleken är viktig. Lilleputt eller storpotät? Okej, eftersom jag själv är ganska lång så tar jag bort lilleputtarna. Bort med alla lilleputtar! Bort med alla lilleputtar! Ingen som gömmer sig här, va? Puss och puss och puss och puss! Det var naturligtvis deras längd du anspelade på, men det förstår alla där hemma också. Kategori nummer 2. Då tar jag på dansgolvet. På dansgolvet. Fred Astaire eller aldrig där? Jag tar bort dem som aldrig är där. Bort med dem som aldrig är där och kan dansa! Killar som är dansanta får stanna kvar. Ut med grabbar. Sådär ja. Det ser bättre och bättre ut. Nästa kategori är vad? Temperament. Temperament. Dry Martini eller en B52? Ja, bort med alla Dry Martinis. Bort med alla Dry Martinis och killa med lite stil. Sådär ja, Lillemor. Ser bättre ut. En liten Dry Martini där också, ja. En liten Dry Martini till. Jajamensan. Hej, hej. Hallå. Hej, hej. Här står jag med 7 snygga grabbar. Och ni ska fortsätta. Nu vill jag att ni presenterar er. Och så berättar ni för Lisa varför hon ska välja just dig. Jag är Frank, 23, och jag är din våta dröm. Hör du det, Lisa? Nummer 1. Och sen det där. Nummer 2. Ta mig så får du se efter. Oh! Se vad då? Nummer 3. Ja, du måste bara välja mig för jag är så jättegullig. Ja, det är du. Nummer 4. Hallå, mitt namn är Bobban. I'll make your dreams come true. All right. Yes, baby. Nummer 5. Ja, det är här med. Du måste välja mig för jag vill gå ut och äta med dig. Jag är hungrig. Han är hungrig. Nummer 6. Jag heter Tony. Ta mig. Du kommer aldrig glömma mig. Hör du det, Lisa? Nummer 7. Jag tror faktiskt att du behöver mig. All right. Vad heter du då? Jonas. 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 Kandidat nummer 7. 7 grabbar alltså som kan snacka för sig själva. Men kan de
Kan de sättas på prov? Kan vi testa ut vilka grabbar du vill ha kvar? Vem ska vi börja med? Jag tycker vi börjar med nummer 7. Nummer 7 ställer sig upp. Varsågod. Okej, jag undrar varför det bara är mammor som bekymrar sig för sina kinkiga barn i blöjreklamen. Jag tycker du ska göra din version av en riktig myspappa som intygar hur torr lille Otto är om stjärten på morgonen tack vare blöjan Librotto. Bra. Hej, det här är Kalle. Han var kinkig och ledsen innan jag började använda Librotto blöjor. Nu är han alltid torr. Så ska det se ut. Vad gör du imorgon? Ska han sparas eller dumpas? Ja, jag sparar honom. Han sparas! Såja, 6 grabbar kvar. Välj vidare. Ja, nu vill jag ta nummer 4, tack. Nummer 4 ställer sig raskt upp. Varsågod. Ja, jag älskar opera. Det kan vara så otroligt romantiskt, tycker jag. Beskriv dina känslor för mig på ett sätt som får Pavarotti att framstå som en liten fjutt. Baby, you make my dreams come true. Please be mine. I love you for always. Vad gör vi med honom? Nej, jag dumpar honom. Vi dumpar honom! Så långt ifrån Pavarotti som man förmodligen kan komma. Vraka vidare. Varsågod. Ja, då vill jag ha nummer 1. Nummer 1 ställer sig upp. Varsågod. Jag säger grattis, du är på god väg att gå vidare till finalrunden. Håll ett litet tacktal inför publiken. Tala om hur lycklig du är och vad det här betyder för dig. Jag ska tacka allihopa här som har funnits till mitt stöd. Och det betyder väldigt mycket för mig att komma vidare. För att du är min. Ja! Ja, för att han är din kanske. Ja. Vad säger du om honom? Ja, honom vill jag behålla. Hon behåller honom! Superlyx snygga killar. Men vi behöver en till och det blir en av er. Så Lisa, nu vill vi ha en riktigt svår sista utmaning, okej? Okay? Ja, det ska du få. Doften av motorolja och ljudet av en spinnande bilmotor kan få mig i rätt stämning. Ta mig med på en biltur. Låt mig höra hur det låter när du startar bilen, lägger i växeln och gasar iväg. Nummer 1 var det. Här kommer nummer 2. Rum, rum, rum. Nummer 3. Nummer 4. Rum, rum, rum. Svårstartade grabbarna. Det var svårt, men nummer 4 får det bli. Nummer 4 blir det! Lisa de Val har äntligen sitt val. Vi hoppar direkt in i finalen. Ja, då har det dragit ihop sig för final. Och Lisa, du har 3 stycken grabbar att välja mellan. Jag hjälper lite nu här. Nummer 1, kommer du ihåg han med blöjorna, Mr. Librotto. Eller nummer 2, han som höll tacktalet. Vi kallar honom för Lyckans Ost. Eller nummer 3, han som lät som en brömbrömbil. Ja, Lisa, 3 stycken bra killar, vad jag tycker i alla fall. Finalen är lätt. Jag ställer en fråga, ger 2 stycken svarsalternativ. Ni svarar det ni tror att Lisa har svarat. Är ni med? Första, kärlek vid första ögonkastet. Myt eller möjligt? Myt. Möjligt. Myt. Lisa har svarat? Myt. Myt. Tatueringar med eller utan? Utan. Med. Utan. Lisa har svarat? Med. Med. TV-shop. Praktiskt eller pinsamt? Pinsamt. Pinsamt. Praktiskt. Lisa? Pinsamt. Pinsamt med TV-shop.
bort bubblande bad eller svalkande dusch? Bubblande bad. Bubblande bad. Bubblande bad. Och Lisa har svarat Bubblande bad. Semester med ryggsäck eller beautybox? Beautybox. Ryggsäck. Ryggsäck. Lisa har svarat ryggsäck. Ryggsäck. Temperament. Knähund eller Grand Danois? Grand Danois. Knähund. Grand Danois. Lisa har svarat Grand Danois. Grand Danois. Det drar ihop sig ordentligt. Vi har tre stycken som pockar på din lilla vinnarcirkel. Snacks. Popcorn och chips eller grönsaksdipp? Popcorn och chips. Popcorn och chips. Popcorn och chips. Lisa har svarat popcorn och chips. Popcorn och chips. Och det gör att vi måste ta fram våran utslagsfråga. Vi har tre stycken som har svarat exakt lika många rätt. Vi börjar med dig. Efter hur många uppkörningar fick Lisa sitt körkort? Tredje. Första. Andra. Första är rätt svarat. Och vi har verkligen fått fram Lisas lilla lyckans ost. Han är lång och han är rakad och han kallar sig själv för Frank. Ställ dig upp och träffa Frankie! Mina vänner, nu till någonting mycket långtråkigare än lusthuset. Lite lekram, men sen är vi tillbaka med våra manliga blindbox. Michael, Michelle, Michael Donald. Analytiker och börsmäklare som står högt i kurs hos flickorna. En äventyrare som gillar kampsport, livsfara och vila efter hård träning. Han föredrar kvinnor som tar initiativ, har huvudet på skaft, bra kondition och vältränad mage. Ikväll ska vi få följa med när Micke gör en lyckad placering. Välkommen! Så är Mikael. Vi har en massa galna tjejer här i publiken ikväll. Utefter vilka du ska gallra bort dem som du absolut inte vill ha. Vi har sex stycken olika kategorier. Från ålder, klädstil, skratt, sinne för pengar, tänder och erfarenhet. Och vad tycker du är sådär lite extra viktigt att börja med? Ålder är hemskt viktigt. Ålder är hemskt viktigt för Mikael. Vad vill du inte ha av babe, donna eller madame? Jag vill ha lite unga tjejer med orken kvar, så bort med madamerna. Bort med alla madamer! Bort med alla tjejer som har tappat orken! Hello! Det skulle innebära att vi har fått bort de äldsta av tjejerna och vi går vidare. Ett vackert leende är viktigt. Ett vackert leende. Så du tar tänder. Pepsodent-smil eller personligt smile? Tänderna ska vara perfekta, så bort med alla personliga smile. Bort med alla personliga smile! Och tjejer som inte har tänderna på rätt ställe. Mycket tjejer med personligt smile. Vi går vidare. Jag vill veta vad hon har gjort förut. Så ta fram erfarenheten. Blyg viol eller vildros?
bort med alla blyga violer. Block, bort, bort, bort med alla blyga violer. Tjejer ska ha inga kvarheter i kristen. Här står 7 stycken förväntansfulla, härligt snygga tjejer. Presentera er och berätta vad ni är absolut bäst på. Jag är bäst på att spela apa på dig, kanske lite. Ja, så nummer 2. Hej, jag heter Monica och jag är bäst på att ta iväg dig till alla drömmars mål. Woohoo! Nummer 3. Hej, jag heter Viorica. Jag är bra på det mesta faktiskt. Ja, det kanske hon är. Vi får se. Nummer 4. Jag heter Johanna. Jag är väldigt bra på att mysa. Nummer 5. Hej, jag heter Carolina. Och det är dig jag vill ha. Nummer 6. Hej, jag heter Lotta och jag är bäst på att göra det bäst för dig. All right. Nummer 7, sista kandidaten, Mikael. Malin heter jag och välj mig så får du se vad jag är bäst på. Spännande. 7 tjejer kvar. Du har valt bort de förmodligen i din smak värsta. Nu ska vi sätta er på prov, tjejer. Mikael kommer att välja ut vem som ska börja. Nummer 6. Nummer 6 ställer sig upp. Upp, upp, upp. Varsågod. Jag tycker att börsnoteringarna är det mest upphetsande som finns. Använd din mest beslöjade röst och... läs upp dem för mig. Oh. Här kommer nu börsnoteringarna från Stockholms fonders. Tendensen var klockan 12 fast. Medan efterbörsen var avvaktande. Dagens omsättning var 4 miljarder 319 miljoner. Ja! Yeah! Yeah! Så kan det låta. Vad gör ni med henne? Det var inte riktigt så upphetsande som jag hade hoppats. Att vi dumpar henne. Dumpar henne. Han dumpade. Tjejer. Ni får liksom visa verkligen vad ni går för. Här är en kille med klass och lite smak. Så att ge dem den nästa. Okej, jag tar nummer 4. Nummer 4 ställer sig upp. Varsågod, Mikael. Hör vad Thomas sa. Visa vad ni går för nu, va? Jag tycker att Whitney Houston är en fascinerande kvinna. Tyvärr kunde inte hon komma hit ikväll. Så visa att du också kan väcka min uppmärksamhet genom att sjunga Whitney Houstons I Will Always Love You. Kom igen nu. And I will always love you. Yeah! Hon är grym! Vad säger du om henne? Yes, henne ska vi ha kvar. Hon går vidare till final! Yes, alltså håller dig! Woho! Det är sund och doppa, sån talang. Nu är det mer tjejer, så varsågod. Okej, vi tar nummer 1. Nummer 1 ställer sig upp. Varsågod, Mikael. Ett romantiskt poem kan göra mig alldeles vild. Spela på triangeln och framför en modern kärleksdikt som handlar om oss två. Du är den enda för mig. Och jag älskar dig så. Bra där. Vad gör du med henne? Ska vi döpa henne? Vi sparar henne också. Så final, Mikael, du vet att du måste ge oss en sista utmaning. För att de här tjejerna nu ska göra sitt absolut bästa. Så kom igen nu, Mikael! Ni får naturligtvis dyrka hela mig. Men den som ger en kärleksförklaring till min mest oväntade kroppsdel vill jag behålla. Den är bra. Jag tar det lugnt och fint av järn. Man vet aldrig vad som kan hända. Nej, nummer 2 är det här nu. Ja, med tanke på din att du tyckte om vita tänder så får jag väl säga att du har de vackraste tänder jag har sett, va? Det har han faktiskt. Nummer 3. Med dina fina öron så vill jag se dina små öronsnibbar. Nummer 4. Din underbara hals, den kommer jag smeka till det blir alldeles het. Ja! Vad säger hon om 4? Jag tar nummer 2. Nummer 2! Vidare till final! Vi lönar så tydligt och ger Mikael komplimanger för hans vita tänder. Men stanna kvar! Vi hoppar direkt in i finalen och Lillevåg! Nu blir det spännande, för nu är det dags för finalen!
hon som sjöng Whitneys vackra låt. Vi kallar henne för Whitney. Eller hon som spelade så fint på triangeln. Och jag döpte henne till triangeln. Eller nummer tre, hon som tyckte du hade enormt vackra tänder. Jag kallar henne för tantrollet. Så jag säger när jag kommer till final alltså. Men jag är långt ifrån vunnit Mikael. För att vinna Mikael måste ni tänka er in hur han har svarat på mina frågor. Jag kommer ge er två stycken svarsalternativ. Svarar ni rätt, tar ni ett steg framåt. Första frågan är: bilen, färdmedel eller flärdmedel? Färdmedel. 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 Mikael har svarat: flärdmedel. Det är flärdmedel. Pengar, cash eller kort? Cash. Kort. Cash. Mikael har svarat: kort. Kort. I köket, främling eller hemtam? Hemtam. Främling. Hemtam. Mikael? Främling. Främling i köket. Första gången, minnesvärt eller ett värdelöst minne? Minnesfullt. Minnesvärt. Minnesvärt. Mikael? Minnesvärt. Minnesvärt, och alla tar ett steg framåt. Cola, Pepsi eller Coca-Cola? Coca-Cola. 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 Mikael har svarat? Coca-Cola. The real thing! Stanna kvar utanför. Cigaretter, gott eller groteskt? Gott. Groteskt. Gott. Mikael har svarat? Groteskt. Det är groteskt! Vi har fått en vinnare! Vi har fått en vinnare till dig, Mikael. Vi kallar henne för Triangel. Hon sjöng en sån liten fin dikt för dig förut. Hon heter Sofia. Ställ dig upp och träffa din lilla Triangel! Ja. Ja, det ser ut som att vi har 8 stycken finalkandidater, eller hur? 4, 5, 6, 7, 8 stycken riktiga snyggingar, Carina. Och nu är det så här, du. Jag råkar veta att Carina där borta gillar riktiga machokillar. Det kanske hjälper dig nu när du ska presentera dig själv inför henne, okej? Okay? Nummer 1, Carina. Viktor från Göteborg! Jag heter Peter från Alingsås. Oj, du kan inte komma någonting mer. Nummer 3, kom hit. Stefan från Alingsås. Grabbar, visa vad det går för. Nu får du faktiskt visa lite mer här. Hejsan, Pelle Hansson från Borås. Ingen mer? Ja, vad ska det vara mer i så fall? Var lite macho. Ja, Pelle Hansson från Borås. Ja. Ja, men det duger inte. Nu vill jag höra någonting, liksom vad det går för. Nummer 5. Jag är Jens, du kommer finna mig oemotståndlig! Men det är så det ska vara! Så ska låta! Nummer 6! Dragan från Göteborg! Han var sexy! Nummer 7! Älskade sötnos, här har Andreas från Göteborg, mer behöver du inte! Alla är från Göteborg! Och den sista kandidaten, Carina, nummer 8! Goran från Borås! Goran från Borås! Det är allt vad gillarna kan komma med! Vad säger vi om de här grabbarna? Ska vi ta och sätta dem på prov? Och i så fall, vem ska vi testa först? Jag tycker att nummer 8 bör testas. Nummer 8, Goran ställer sig upp. Goran, var beredd nu. Varsågod. Vi är nykära och sitter på stans bästa turkiska restaurang. Jag bara älskar turkisk mat. Du imponerar genom att beställa på turkiska med inlevelse. Får jag nu höra hur det låter? Kom igen. Okej. Çocuklar, akar çocuklar. Bravo! Det är verkligen turkiska. Vad säger vi om honom? Ska vi dumpa honom eller går han vidare? Nej, han får nog vara kvar. Ja, han får vara kvar! Okej, alltså 7 grabbar kvar som vi ska testa vidare. Vem tar vi? Då tar vi nummer 5. Nummer 5, ställ dig upp. Kom med utmaningen.
Då hade vi tänkt oss så här att du och jag sätter oss till rätta, eller jag sätter mig till rätta i flygfåtöljen och jag vill höra kaptenens lugna, trygga röst från cockpit. Då vill jag att du talar om vart vi är på väg, flyghöjd, restid och temperatur. Du vet säkert hur du ska få mig att slappna av. Såklart. Ja, detta var kärlekskapten Krönström som pratar. Vi är på väg till Madrid. Reshöjd, vi flyger på 10 000 meters höjd. Och vi kommer snart att landa med 24 grader i Madrid. Det ska låta riktigt göteborgare. Vad gör du med honom? Nej, det här var inte bra. Bort. Vi tar bort honom, han är dumpad. I'm sorry. Vi ska sållas med klass. Ja. Exakt. Varsågod, nästa. Vem tar vi nu? Jag tycker att nummer 7 lät intressant. Nummer 7 ställer sig upp. Varsågod. Ja, men var inte så himla egotrippad nu då. Peppa de andra killarna så att de gör sitt bästa här ikväll. Ta och skrik gärna om det behövs. Grabbar, det är underbart. Vi ska ta dem allihopa, eller hur? Ja! Han är stökig. Hej, hur mår du? Ja, han lät lite vek, men han får vara kvar. Han går vidare till finalkandidat nummer 7. Oj, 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 vilka puddlingar, va? Och bägge har blåa tröjor. Men som sagt, grabbar, ni har ytterligare ett försök, för ni behövs. Det behövs verkligen en kille till. Så Karina, nu vill jag höra någonting riktigt svårt här. Kom igen nu! Ja, jag säger så här. Älskling, vakna! Det är någon i huset! Ta en ficklampa och en knölpåk och kör ut honom. Hör du det? Jajamensan, ska vi se här. Kom igen nu! Du ska verkligen ångra att du träffar mig. För du ska få plocka upp dina tänder med brutna fingrar. Helsike! Hör du det? Ja, nu har jag knappt hålla fast. Nummer 2, samma sak. Nummer 2. Ge honom klubban. Han kör med händerna. Klubban gick sönder. Använd händerna. Ja, nu jävlar din inbrott tjuv. Du ska fånga att du kommer hit. Jag lovar dig, kom hit din jävel. Dum, dum. Kom hit din jävel, ska du få stryk. Ja, jag ska gå ner och ta den jäklen. Jag ska slå in tändra på han så den står som en snöstorm med halsen på han. Jajamensan! Ingen man blir rädd för här direkt. Nummer 5. Jag har ingen lust, älskling. Går du istället? Ja, eller hur? Så. Hörde ni det, va? Ingen lust. Vad säger du? Ja, jag tycker att den fjärde lät bra. Den fjärde! Vidare! Så killar har alltså gått vidare till finalen. Precis i Karinas smak. Så att om ni väntar ett ögonblick så kommer våran final. Ja, Karina, det kommer bli svårt för dig nu när vi har kommit till finalen. För de här grabbarna är farliga. Kan det bli den krogbarnen som läste på turkiska? Eller Mr. Petos som peppade alla hans kompisar? Eller knölpåken som drev ut tjuven? Okej, välkomna till finalen, grabbar. Finalrundan är enkel. Ni ska tänka er in i hur Karina har svarat på mina frågor. Ni kommer få 2 stycken svarsalternativ. Svarar ni rätt, tar ni ett steg framåt. Annars står ni kvar. Bikini, hel eller halv? Hel. Halv. Halv. Karina har svarat? Hel! Hel, såklart. Heltäckande. Boxning. Fängslande eller intelligensbefriat? Intelligensbefriat. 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 Karina har svarat. Intelligensbefriat. Intelligensbefriat. Alla tar ett steg framåt. Porrfilm. Fängslande eller intelligensbefriat? Intelligensbefriat. Ja, intelligensbefriat. Intelligensbefriat. Karina tycker det. Lika inte ganska befriat.
Att åka på semester till Nordpolen eller swimmingpoolen? Swimmingpool. Swimmingpoolen. Swimmingpoolen. Men Carina har svarat Nordpolen! Ja. Alkohol! Ett mycket intressant tema. Trist eller ja visst? Ja visst. Ja visst. Ja visst. Ja visst. Och Carina har svarat ja visst. Ja visst. Kom framåt ett steg. Det börjar dra ihop sig, Carina. De börjar närma sig. Sakta men säkert. På bio. Snyft eller skratt? Skratt. Snyft. Skratt. Carina? Snyft. Snyft. Det gör saken ännu mer spännande. Ännu en på gränsen. Cykelhjälm. Nödvändigt eller nödvändigt? Nödvändigt. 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 Carina? Nödvändigt. Nödvändigt. Husdjur. Snobben eller Gustav? Gustav. Snobben. Gustav. Carina har svarat? Gustav! Gustav! Och det gör att vi har fått en vinnare. Vi har alltså fått en vinnare. Kan det vara den machoman som Carina så länge har letat efter? Går han i sammetsöd och han är från Göteborg. Han är en riktig språkbegåvning. Ställ dig upp och träffa Goran! Din drömprins! Ni passar jättebra ihop. Vad får vi se nu då? Ja! Går att fixa ännu ett lyckligt par här i lusthuset. Men häng med, för snart kommer våra manliga blindbock göra entré. Bland 3000 tjejer på lärarhögskolan i Malmö pluggar 23-åriga Adrian. Han längtar efter soliga varma sommardagar, gillar styrketräning och thaiboxning och tycker att tjejer ska vara ärliga, avslappnade och gärna blonda. Men flickor med tatueringar får bakläxa av magister Adrian. Säg hej till Adrian. Så jag säger, jag tror att ni kommer få en jobbig match med Adrian ikväll, för att han verkar på bettet. Vi har alltså 6 olika kategorier ur vilka du ska välja bort. Dina damer, var börjar vi någonstans? Vi börjar alltså kanske med former, personlighet, på fest, inte alldeles oviktigt, läppar, ålder och första träffen. Vi tar första träffen. Första träffen! Och det kommer ni ikväll, tjejer! Lugna gatan eller hela vägen? Jag är ganska romantisk av mig, så vi tar Lugna gatan. Bort med hela vägen. Bort med Lugna gatan! Ja, det vill gå hela vägen! Läsen! Applåpla! Kom igen, tjejer! Så har vi den saken. Jag tycker jag hoppar på nästa med en gång. Vi kör på former. Former. Kate Moss eller Anne Nicole Smith? Ja, jag tycker Kate Moss, det är lite överspelat. Bort med Kate Moss. Bort med alla smala Kate Moss. Och framför lite former. Bort med Kate Moss. Thank you.
Det ser riktigt bra ut där uppe, Lillemor. Ja, nu. Här är det verkligen, kan man säga, sådär. Ja, för här står Annie Cole Smith, hela högen som ni ser. Och tjejer, nu vill jag att ni hjälper Adrian där borta. Först presenterar ni er, sen berättar ni för honom varför just er kram är skönast. Jag heter Emily och jag är bara mjukast. Hon är bara mjukast, nummer två. Hej, jag heter Mona och jag är underbar. Ja! Nummer tre. Hej, jag heter Malin och jag är skönast. Hon är skönast. Nummer fyra. Hej, jag heter Kristina och jag vet precis hur man ska kramas. Nummer fem. Hej, jag heter Alexandra och jag tycker om just dig. Har du det, Adrian? Ja. Nummer sex. Och jag tycker om pussar i skit. För det luktar så gott på laggården. Oj, oj, oj! Det är ingen blyg tjej, det får man inte beskylla nummer sex för. Jag tycker vi sätter de här kaxiga tjejerna på prov ordentligt så ser vi vad de verkligen går för. Varsågod. Nummer sex. Jag vill leva ett långt liv med dig, så det är bäst att du börjar tänka på vad du stoppar i dig. Ät portionen med böngroddar samtidigt som du tackar mig för att jag har fått dig att ändra diet. Jag smakar lite så här annorlunda, men att jag skulle kunna överleva på det här bara. Om du äter också så lovar jag att jag ska äta hela tiden, lovar. Bra! Vi kan äta tillsammans. Vad säger vi om henne? Ja, henne måste vi bara behålla. Kan jag se det nu? Henne behåller vi! Han behåller dig! Till final! Kan det vara? Fem stycken söta tjejer kvar, Adrian. Ge dem en utmaning till. Tack. Nummer fyra var ganska intressant. Vi testar henne. Nummer fyra ställer sig upp. Så. Du kommer väl ihåg flickorna på TV2? Nu vill jag höra dig påannonsera lusthuset i femman. Använd din mest sensuella, lockande röst så ska jag sitta som klistrad framför TV:n. Välkommen till Lusthuset. Det var kvällens bästa och mest sexiga program och ni ska komma till oanade höjder. Woo! Yeah! Tack för den! Tack för den! Är det något bra som du vill behålla, nej, eller ska vi dumpa henne? Nej, vi behåller henne. Vi behåller henne också! För de har kommit till final. Men en av er ska också komma till final. Så Adrian, nu väntar vi bara på den sista utmaningen. Vi bor på varsin sida om sjön. Det finns ingen telefon, så vi måste ropa till varandra. Ropa mitt namn och att ni älskar mig så högt ni kan, var och en. Adrian, du vet att jag inte behöver ropa, för du vet att jag älskar dig. Vet du det? Nummer två. Jag måste säga att tvåan... Det var tvåan går vidare till final! Alltså redan tre stycken i Adrian rätt utvalda kvinnor. Men häng kvar, för nu hoppar vi in i finalen, Lillemor! Ja, det var dags för finalen. Adrian, sätt igång och välj. Du har att välja mellan nummer ett, hallåan. Eller nummer två, böngrodden. Sista och tredje kandidaten, sista skriket. Så jag säger, finalen är väldigt enkel. Jag ställer en fråga, ger er två stycken svarsalternativ. Ni ska svara som Adrian förmodligen har svarat. Första frågan, ketchup, med eller utan? Med. Med. Utan. Adrian har svarat utan ketchup. Socker. Socker. Med eller utan? Med. Med. Utan. Adrian har svarat med. Med socker. Sex. Med eller utan? Med. Utan. Med. Adrian. Med. Med såklart. Såklart. Det är såklart för Adrian.
Hjältar, cowboy eller indianer? Cowboy. Indianer. Cowboy. Adrian. Indianer. Indianer. Mobiltelefon, aldrig eller alltid? Alltid. Aldrig. Alltid. Adrian. Aldrig. Aldrig. Bort. Bingolotto, vara eller icke vara? Icke vara. Icke vara. Icke vara. Adrian. Icke vara. Icke vara. Vi drar ihop sig, tjejerna kommer närmare. Yes. Överlägset eller överskattat? Överskattat. Överskattat. Överlägset. Adrian har svarat. Överskattat. Överskattat, och vi har fått oss en vinnare. Böngrodden. Adrian har nog fått vad han länge har längtat efter. Hans drömkvinna heter Petra och vill sluka dig med hull och hår. Ställ dig upp och träffa Petra! Så jag menar vänner, så fixar man ihop två stycken glada par. Och kom tillbaka nästa vecka. Då är vi tillbaka på samma plats, ja, på samma kanal. Vi ses nästa vecka, samma tid, samma plats. Tja då! Kvällens nattbio, ett drama från 86. Men nu närmast Johannes Brost igen, Ding Ding Bär.